Du, de har hängt upp nattkorten här också. Varför det? Där. Är det dina? Nej, jag tror att de hänger där för att det ska se lite så här gammaldags och fint ut. Så att det ska trivas. Ja, det ska kännas som att du är någon sån här låtskrivarstuga i Jämtland. Du brukar åka med, du brukar åka med någon cellist. Ja. Ja, med ett par flaskor vin och så åker det upp ett par dagar och så hänger det lite nattskjortor på väggen och säger att går man ut på utedasset och så är det lite kommer någon gubbe från bygden som kan spela vevlira och gör eget grovsnus i källaren och så. Jag tror att de vill att du ska vara det är ironiskt men jag bara, vad mysigt. Nej, jag var inte ironisk. Jag bara månar. Är det din gitarr eller? Nej, fan jag har ingen gitarr.